Galen igen, komplett galen. Jag körde greven till båten. När jag kom tillbaka förbi logen så gick jag in och dansade. Och där får jag se fröken anföra dansen med skogvakten. De blir varse mig. Hon är galen. Ja, det har hon alltid varit. Men aldrig så som de här sista dagarna sen förlovningen slogs upp. Synnerligt i alla fall med en fröken. Att hellre vilja stanna hemma med folket, va? Men att följa sin far bort till släktingar. Ja, vågar väl inte visa sig för fästman nu efter den där kalla baliken. Ska fröken ha hästen ikväll? Jag följer efter min far. Till Sundby? Men borde inte Jean köra fröken över då? Nej, jag vill inte. Charmant. Men du kunde ha värmt handlingen, tycker jag. Ja, sa han är då kinkigare på själva greven när han sätter den sidan till. Nej, du får inte lugga med. Du vet hur römtålig jag är. Sa, det var ju bara kärlekligt, han ju. Mm. Va? Nu, på midsommarafton. Tack ska du ha. Då har jag bättre vara själv. Gula lacket, sådär. Ska vi ha oss ett litet glas här? Mycket bra. Bara lite för lite tempererat. Vad kokar du nu som luktar så infernaliskt då? Ja, det är nog fanstyg som fröken Folie ska ha till Diana. Ska du stå och koka åt hundrackan på helgdagsafton? Är den sjuk? Ja, den är sjuk. Hon har smugit ut med grindstugan som ops. Och det vill inte fröken veta om. Viola! Jean lovade dansa. Vad ska jag göra för att springa efter annans fästman? Vill han dansa med mig nu då? Ja, naturligtvis vill jag det. Ja, klart det. Ståtlig och kraftfull. Sådana axlar och
kan. Etc. Och jag skryt lagom. Jag har hört vad Viola säger, jag som har klätterna. Så Viola? Jag som har varit ute och ridit menar va? Ja, då fick han se något. Hör du det? Vet du vad jag fick se häromdagen nere vid Kärleksudden va? Vad var det då? Ja, det är rön. Det var samma dag Diana blev otrogen. Fröken ville ner till sjön för att titta på näckrosorna. Och festman och jag fick följa med. Apport, mon chevalier. Ta hit. Ur humör. Jean då? Nej. Bry dig mer om din hund än om mig. Diana! Diana! Diana, kom här! Kom här, Diana! Diana! Diana, kom här! Kom här, Diana! Diana! Ge mig spött. Allé! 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 Ja, så var det slut på den förlovningen. Åh, herregud. Och där sitter hon nu. Ja, där sitter hon nu. Så! Och festman han for han. Mm. Dagen därpå fick han rent till sig på andra sidan sjön. Och där sitter han nu på midsommarafton, stackaren. I sällskap med far hennes. Undra på att hon skäms för att fara dit. Nu är du i ordning. Det står en flaska bort i trappan. Är det hemligheter damerna för sig? Är jag nyfiken? Ah, det luktar gott av den violetten då. Oförskämt. Förstår han sig på parfymer också? Dansa, det kan han bra. Nej, inte titta. Gå sin väg. Är det någon trollsoppa på midsommarnatten som damerna kokar? Någonting att spå med? Lyckans stjärna där man kan få se den tillkommande? Får han se den? Ska han ha skarpa ögon? Häll upp resten. Kom nu och dansa en tjockis med mig då. Jag vill inte vara oartig mot någon, men den här dansen hade jag lovat just. Nå, hon kan ju få en annan. Lånar du inte allt mig, Kristin? Gå han bara och tacka till för äran. Ja. Uppriktigt talat, men utan att vilja såra så undrar jag ändå om det är klokt att fröken Jolie att dansa två gånger med samma kavaljer. Vad menar han? Efter fröken inte vill förstå måste jag tala tydligare. Det ser illa ut att föredra en av sina underhavande framför andra som... Att föredra? Jag, huset här ska rinna, hedrar folkets dans med min närvaro. Nåja, passar de inte så gärna för mig. Ställ in hästen. Nog hittar jag kavaljerer. Nej. Kör mig ner till stallet först.
Jag ska själv se till Diana. Flaskan. Nu, Diana. Du vet inte ont, jag gick ut från det här, Kristin. Vill han dansa med mig nu då? Du är en bra flicka, du ska nog bli en fin hustru, det tror jag. Ni är just en charmant kavaljer som springer ifrån i dam. Tvärtom, fröken Jolie, som ni ser, jag har skyndat att uppsöka min övergivna. Ja, så kom och dansa nu. Varför går ni livrer på helgdagsafton? Ta det där genast. Ja, då får jag be fröken avlägsna sig ett ögonblick för min svarta rock hänger här. Generar han sig för mig? Jag kan ju ändå ryggen till. Är jag din festman, Kristin? Ja, festman om man så vill. Vi kallar det så. Kallar? Ja, fröken har ju själv varit festman så. Ja, men vi var förlovade riktigt. Ja, men det blev ju till ingenting ändå. Oh, très gentil, monsieur Jean, très gentil. Vous voulez plaisanter, madame? Et vous? Vous voulez parler français, monsieur? En l'adresse? Schweiz, det var anställd på hotell i Lucerne. Mm, ser ut som en gentleman. Charmant. Oh, ni smickrar. Smickrar honom? Jag? Min naturliga blygsamhet förbjuder mig att tro annat än att detta är överdrift, eller som man säger, smicker. Mm, quelle conversation. Är ni inte född här på trakten? Jo, min far var statare på godset här. Och jag har nog sett fröken som barn, fast fröken inte observerat mig naturligtvis. Verkligen? Jo, jo, jag minns särskilt en gång. Ja, det kan jag inte tala om nu. Oh, jo, gör det, va? Nej, det går faktiskt inte an. En annan gång kanske. Är det så farligt då? Ja, farligt är det ju inte, men det tar emot. Det tar emot. Se på denna. Det är en trevlig fru det där. Kanske hon snarkar också? Nej, det gör hon inte. Men hon talar i sömnen. Hur vet ni att hon talar i sömnen? Jag har hört det. Varför sätter ni inte ner? Jag kan inte tillåta mig en närvaro. Men om jag befaller? Då lyder jag. Nej, vänta. Ge mig någonting att dricka först. Ja, det finns bara öl. Inte bara det. Var så enkel smak så jag föredrar dig framför vin. Varsågod. Vill du inte dricka själv? Jag är just ingen ölvän, men som fröken befaller.
Hon rycker min skål nu. Jag tror gamla karn är blyg. Min härskarinnas skål. Bra. Kyss min skål nu. Bravo! Ni skulle ha blivit aktör. Det här går inte an längre, fröken. Någon skulle kunna komma och se oss. Vad gör det? Inget barn längre. Och när man ser en dam ensam drickande med en man, låt vara en tjänare. Kristin är ju här. Sovande, ja. Ska jag väcka henne då? Vakna, Kristin. Vill du vakna? Inte störa den som sover. Kom och dansa med mig, Jean. Vet ni att ni är underlig? Det är ni med. Allting är underligt förresten. Livet. Människor. Allt är en sörja som drivs. Drivs fram på vattnet tills det sjunker. Jag har en dröm som återkommer då och då. Jag står uppklättrad. Och har ingen möjlighet att komma ner. Jag svindlar, men ner måste jag, och jag har inte mod att kasta mig ner. Jag kan inte hålla mig fast, men jag längtar att få falla. Jag får ingen ro förrän jag kommer ner, ner, och kommer jag ner så vill jag vara ännu djupare ner, ner, ner. Har ni känt något sånt? Nej. Jag brukar drömma att jag ligger under ett högt träd. Jag vill upp. Upp i toppen. Plundra fågelbot här uppe, där guldäggen ligger. Och jag klättrar och klättrar. Men stammen är så slet. Och det är så långt till första grenen. Ännu har jag inte nått toppen. Men jag ska nå den. Om det så bara ska bli dröm. Thank you.
Det var ingenting. Så sitt ner så ska jag hjälpa er. Sitt ner. Sitt still så vill han lyda. Då han darrar. Stora och starka karln. Med såna armar. Fröken Jolie. Vill han sitta stilla. Så. Fröken Jolie. Så. Kyss min hand och tacka mig. Kom här, fröken Jolie. Kyss min hand. Hör på mig. Kyss min hand. Vill ni höra kyss på mig? Ja, du skyller själv. För vad? För vad? Är ni ett barn vid 25 år? Vet inte att det är farligt att leka med elden? Hurt! Det är allvar eller skämt? Allvar. Ni leker alldeles för allvarsamt och det är det farliga. Jag är trött på leken. Ber om ursäkt att jag återgår till mitt arbete. Ja! Har ni älskat någonsin? Vi begagnar inte det ordet. Men en gång var jag sjuk. För att jag inte kunde få det jag ville ha. Vem var det? Vem var det? Det kan inte tvinga mig att säga. Men om jag ber som en jämlike. Ber en vän. Vem var det? Det var ni. Vandrar ni? Ja. Om ni så vill. Det var löjligt. Vet ni hur världen ser ut där nerifrån? Det vet ni inte. Ser ni på andra sidan sjön, statsstugan ute på Grååken? Det var mitt hem. Jag levde där tillsammans med 7 syskon och en gris. Och där växte inte träd. Men från fönster såg jag grevens parkmur. Med äppelträden innanför. Det var paradisets lustgård. Och där stod många onda änglar och bevakade dem. Skäla äpplen, jävla pojkar. En annan gång kom jag in i lustgården med min mor. För att rensa löksängarna och trädgårdsgångarna. Där borta står en turkisk paviljong bland blommande jasmin. Den här dagen stod dörren lämnade. Jag hade väl aldrig sett en så vacker byggnad förr. Min mor hade inte ögonen på mig. Så jag tog mod till mig. Och smög mig dit. Det var tidigt på morgon, så det skulle nog inte komma någon. Jag hade aldrig varit inne i slottet. Aldrig sett någonting annat än kyrkan. Men det här var vackrare. Tavlor på väggarna. Röda gardiner för de små fönsterkluggarna. Med fransar på. Det var som en dröm. Tavlor av kejsar. Plötsligt stötte min hand emot någonting. Förstår ni nu var jag hamnat någonstans? Jaha, jag kommer strax. Jag kunde inte komma ut genom fönstret.
Men det fanns en utgång till. En sån som jag. Och jag hade ingenting annat än att välja den. Och en sån lummel! Att det var en gränslös olycka att vara fattig. Åh, fröken Julie. Åh! En hund kan få ligga i grevinnans soppa.
En häst kan bli smekt på nosen av en frökenhand. Men en dräng. Ja, vet ni vad jag gjorde? Jo, nästa söndag när far och alla i huset får bort i mormors, så lagade jag att jag blev hemma. Jag stod där på backen på söndagmorgon och tvättade mig med såpa och allt vatten. Jag ville ta på mig mina bästa helgdagskläder och gå till kyrkan. Där jag var nästan säker på att jag skulle få se er. Jag gick hem besluten att dö. Nu hade jag sett er. Sett er. Jag ville dö vackert och utan smärta. Så kom jag ihåg att det var farligt att sova under en fler. När vi hade en stor en som just stod i blom. Den plockade jag och bäddade åt mig i havrelån. Har ni märkt hur glatt havre är? Mjuk för handen. Som människohuvud. Så somnade jag in. Och väcktes verkligen mycket sjuk. Men jag dog inte. Som ni kan se. Ni berättar charmant. Vet ni det? Ja, man har ju hört fint folk tala. Står ni och lyssnar på vad vi säger? Ja, visst. Och jag har hört mycket. När jag suttit på kuskbocken eller rott båten där. En gång hörde jag fröken Julie och en väninna. Vad hörde ni då för slag? Ja, det är inte så gott att säga. Men det är nog inte så stor skillnad som man tror mellan människor och människor. Åh, skäms! Ja, hur som helst, då ber jag få gå lägga med dem. På midsommarnatten? Ja, dansa med packet där borta, roa mig verkligen inte. Jag roar mig på sjön. Jag vill se soluppgången. Lyd mitt råd istället. Gå och lägg er. Ska jag lyda er? Ja, för om inte är roligt så kommer folket hit och för att söka mig. Jag älskar dem som de älskar mig. Låt dem komma, ska ni se. Ni älskar er inte. Tar er mat, men ni spottar efter dem. För att se oss två tillsammans så är ni förlorade. Ja, thank you.
I mitt rum då. För nöden har ingen lag. Nej! Man bryter sig in så sjukt jag. Kom, kom. Vad ska vi göra? Fly. Fly, ja, men vart? Ja, till Schweiz, italienska sjöarna. Där har ni aldrig varit, va? Vad ska vi göra där? Där sätter jag på ett hotell med första klassens varor och första klassens kunder. Hotell? Ja, det är ett liv, ska ni tro. Oavhörligt nya ansikten, nya språk, inte minutsledighet, grubbel eller nerver. Natt och dag, klockan som ringer, tåget som låser om, i bussen som kommer och går. Medan guldstyckena rullar på Viron. Det är ett liv det, hon tror. Och jag? Ni? Husets härskarinna, firmans prydnad, med ert utseende, va? Och ert sätt. Ni sitter som en drottning på kontoret och sätter slavarna i rörelse genom att trycka på en elektrisk knapp. Jag ska salta noterna, och ni ska sakra på dem, med ert vackraste leende. Fru Julie, låt oss resa ifrån, genast va? Men nästa tåg. Vänta, ska vi se, Vi är i Malmö, nu har minnas 6.30, Hamburg 8.40. Frankfurt, München, Basel, en dag. Kom igenom Gotthardsbanan. Låt mig säga, det blir tre dagar, va? Säg att du älskar mig. Kom och omfamna mig. Jag vill, men jag törs inte. Inte här i huset mer. Jag älskar er, utan tvivel. Va? Kan ni tvivla på det? Ni? Säg du, mellan oss finns inga skrankor mer. Jag kan inte. Finns skrankor mellan oss. Finns det förflutna? Det finns greven. Jag behöver bara höra klockan där uppe. Men nu ser han stövlar stå där så raka och kavata. Ah, vidskepelse, fördomar! Jag kom till ett annat land bara där det är republik. Jag är bekänt idag. Om 10 år är jag min egen. Och kan, märk vill jag säger kan. Sluta som greve. Säg bara att du älskar mig. Ja, jag ska säga det 1000 gånger sen. Bara inte här. Och framförallt, inga känslor. Vi måste ta saken kallt, som kloka människor. Kom här och sätt er, så ska vi språkas vid som ingenting hänt. Min Gud, har ni då inga känslor? Ja, det finns ingen människa som är så känslofull som jag. Men greven kan vara här när som helst. Och innan dess, vad säger ni om mina planer för framtiden? Gillar ni dem? Ja, men kapital, har ni det till ett så stort företag?
principiellt visst. Jag har mina fackkunskaper, min oerhörda erfarenhet, min språkkännedom. Det kapital som duger vill jag tro. För det kan ni inte ens köpa en järnvägsbiljett. Därför ni ska bli min kompanjon. Jag äger ju ingenting. Ja, då förfaller hela saken. Det blir som det är. Tror ni jag tänker stanna här som er frilla? Tror ni jag kan se min far i ansiktet efter det här? Vad vill du? Viola säger att fröken vill att jag ska hämta greven. Vad är det för påhitt? Gå och lägg det. Greven kommer nog när han vill. Åh Gud, min far. Vad har jag gjort? Jag är nervös nu. Spela inte fint. Så sov en flicka lilla. Kom nu ska jag bjuda dig på ett glas extra. Åh, det kärlek. Kärlek. Det här. Vet ni vad kärlek är? Jag? Det vill jag lova det. Tror ni inte jag varit med förr, va? Vilket språk ni talar. Var har ni fått vinet ifrån? Var källan? Min fars bevarning. Duger inte det något mogen? Jag dricker öl. Jag. Visar bara att ni har sämre smak än jag. Åh, jag har varit rusig. Jag har gått i drömmen denna natt. Midsommarnatten, de oskyldiga lekarnas fest. Oskyldiga? Dräng i dräng! Hora i hora! Åh Gud, gör slut på mitt eländiga liv. Rädda mig! Rädda mig! Jag kan inte neka till att det gör mig ont om mig. När jag låg i löksängen och såg er på terrassen så... Ja, vad ska jag säga nu? Så hade jag samma fula tankar om er som alla pojkar. Ni som ville dö för mig. Va? Alltså, havrelår. Det var bara prat. Lögn alltså. Ja, nära på historien har jag visst läst i en tidning om en sotare som la sig en velår med syrener för att han blev stämd för barnuppfostringshjälp. Jag skulle sitta innanför er disk. Locka era kunder för falska era räkningar. Nej, det skulle jag göra själv. Att en människosjäl kan vara så smutsig. Tvättande han. Okej, de är stickstiga upp när jag talar. Okej, slinka, de är stig. Frida, håll munnen och gå ut därifrån. Ska du komma och säga att jag är råvall? Så rått som du uppför det här är kväll aldrig sett förut. Tror du någon piga antastar manfolk som du, va? Sånt där bara sätter bland djur och fallna kvinnor. Slå mig, trampa mig, jag har inte förtjänat bättre. Nej. Nej, förlåt mig istället för jag sagt. Slår aldrig en avväpnad. Allra minst ett front. Fruntimmer. Och fru Fli. Min härlig kvinna. Alldeles för god för en sån som mig. Er kärlek kan jag aldrig väcka. Jag är inte säker på det. Ni menar att det skulle kunna gå för sig att jag skulle kunna älska er utan tvivel. Ni är skön, god, fin. Åh, fröken Jolie. Ni är som glödgat vin med starka kryddor. Och en kyss av er. Nej, inte så! Hur då? På knäskyssande skorna. Men sen, det vill inte jag. Jag avskyr er som jag avskyr råttor, men jag kan inte fly. Fly med mig. Fly, och vi ska fly. Vem bryr sig om vad jag gör? Vi ska fly. Är du där? Jesus, Gud, vad jag hunger. Är du hemma dit? Jesus, vad jag sömmer. Ge mig lite vin. Vakna! Hörru! Skynda dig, fröken ska ha vagnen. Upp med det, upp med det.
Ni har berättat ert liv. Nu ska jag berätta mitt. Så känner vi varandra i botten. Innan vi börjar vandringen tillsammans. Drick inte. Vad gör det? Ni måste se mig som jag är. Just mina hemligheter känner väl alla till. Min mor där uppe kom från ett mycket enkelt hem. Hon var uppfostrad i sin tids läror om kvinnans frihet och allt det där. Hon ville inte gifta sig. Det sa hon min far när han friade till henne. Nej, sa hon. Hon vill inte bli min hustru. Men gärna min älskarinna. Ja, hon är ett barn. Så naiv. Och underbar. Hon får det som hon vill. Vad betyder det? Att vi älskar varandra. Och giftermålet? Det behövs inte. Vänta bara tills ni får se henne. Då kommer alla era betänkligheter att flyga till gods. Och jag kan se er allesammans när jag kommer med henne hemifrån stan. Oh. Ni kommer att rusa från era gårdar på andra sidan sjön. Vilken ström utav båtar, hästar, vagnar. De vill inte se det som är rätt. Då vill jag inte heller se dem. Berta. Berta, hör nu på vad jag säger. Inte förrän alla kommer hit och ber om din förlåtelse kommer gardinen upp igen. En vän har vi kvar. En enda, Robert. Du är den nya tidens man. Du kommer direkt från folket, precis som Berta. Stanna hos oss. Stanna hos oss. Och hjälp oss att uppfostra vårt barn. Vilket barn? Jag menar, vår son. En gång. Vagnen är framme, doktorn. Jag har inget tvivel om den saken. Att hon är med barn förstås, gratulerar. Men herregud, är hon lycklig? Är hon lycklig, farbror? Enormt. Lilla. Det är inte du och jag. Har du lurat henne, va? Skrattar bäst som skrattar sist.
honom sonen. Gå till sängs. Tack, Lena. På det sättet kom jag till världen, mot min mors önskan. Och nu skulle jag uppfostras. Skulle bli ett exempel på att kvinnan var lika god som mannen. Jag fick gå i gosskläder. Jag fick lära mig att sköta hästar. Rykta varje morgon. Och man tillät inget fusk. Så fick jag följa med folket på fågeljakten. Och jag var rädd. Så skulle jag lära mig jordbruk. Och ibland då fick de släpa mig fram till plogen. Och höstslakt. Kalvarna. Blodet. På gården sattes män inte kvinnosysslor. Kvinnorna till manssysslor. Med den påföljd att egendomen höll på att gå under och vi blev till ett åtlöj i trakten. Tills en dag min far vaknade ur sin förtrollning. Titta här, vad hon leker med. Det är tacken, va? Nej, du. Min blinda. Min stackars lilla flicka.
jag säger, Berta. För det första, vännerna återkallas. För det andra, präst viger oss och allt återgår till ordningen. Är det uppfattat? Nå. No. Nå. No. Julie. Villa. Nu kommer du dansa, Julie. Sista gången. Vägrar du att infinna dig? Så får vi klara oss utan dig. Karl! Det är för sent. Vänner, för 7 år sedan så avgav jag det löftet att gardinerna för dessa fönster inte skulle lyftas igen förrän ni alla var församlade här. Så må det ske nu, och må eldarna där ute lysa för vänskapen, för sanningen och friheten. Barback. Jag måste sova i vagnarna. Jag visste inte var han skulle få pengar att bygga upp husen igen. Då gav mor honom rådet att låna av bästa vännen. Far gick med på förslaget.
Men han fick inte betala någon ränta. Vilket förvånade honom. Mor talade så varmt. Fast far, han förstod ingenting. Men de hade ju en vän som ville hjälpa. Åh, en sån vän. Så blev gården uppbyggd igen. Vet ni vem som bränt gården? Er mor. Vet ni vem männen var? Er mors älskare. Vet ni vems pengarna var? Just lite... Nej, det vet jag inte. Min mors. Hon hade satt in dem hos vännen. Som knep dem? Alldeles riktigt. Han behöll dem. Och det fick min far veta. Han kunde inte göra process. Inte betala sin hustrus älskare. Inte bevisa att det var hustruns pengar. Efter pappas misslyckade försök att ta livet av sig. Var det hon som tog hand om mig? Hon lärde mig att hata och misstro mannen. En vacker dag gick ni förlova er med kronofot. Det är en liten julklapp bara. Ja, det är en liten julklapp bara. Thank you.
Men förlovad var ni? Ja, därför att han skulle bli en slav. Men det ville han inte. Han ville nog, men han fick inte. Uppriktigt talat, nu är jag trött på det. Nu går jag upp och lägger mig. Vet ni vad en man är skyldig en kvinna som har skämt? Varsågod, jag vill inte vara skyldig någonting. Ser ni någon annan utväg än att vi reser, viger oss, skiljs? Om jag inte vill då? Inte vill? Nej, för så ni har finare aner än ni, för jag har inte någon mordbränniska min släkt. Va? Vet ni vem er stamfar var, va? Det var en mjölnare hos vars hustru kungen fick sova en natt under danska kriget. Sån aner har inte jag. Ja, jag har öppnat mitt hjärta för en ovärdig. Vi har gett min familj ära. Vanära. Vanära! Vad ska jag göra? Var ska jag ta vägen? Jag har varit galen. Men finns det ingen räddning? Gode Gud, hjälp mig! Omöjligt. Folket vet det. Kristin vet det. Nej, det vet inte. Det kan ske en gång till. Det är sant. Det är... Nej. Och följderna? Vad säger du? Följderna? Följderna? Nu har jag haft mitt huvud. Ja, finns ju bara ett. Härifrån genast och det innan greven kommer tillbaka. Jag är så gränslöst trött. Jag kan inte. Så får jag falla då. Försen med respengar. Kom sen ner. Stanna. Det är galen igen, va? Det är ni galet. Nej, gå genast. Tala vänligt till mig så. En befallning låter alltid ovänlig. Känn på. Känn på! Vad har ni haft för er? Va? Det är fröken som har dragit in folket. Och sover så hårt så jag inte hört någonting. Jag har sovit som en stock. Och körklädd. Redan. Ja. Han har ju lovat att följa med mig till skrift idag. Ja visst ja. Det var ju så sant det. Ja kom då. Åh jag är så sömnig, så sömnig, så sömnig, så sömnig. Vad har han gjort uppe hela natten? Han är alldeles grön i ansiktet. Jag satt där och pratade med fröken Julie. Den människan vet inte vad som passar sig. Är det Kristin nu? Det är underligt i alla fall när man tänker efter. Hon. Vad är det som är så underligt? Det är alltihopa. Alltihop. Har ni druckit också tillsammans? Mm. Fick. Se med ögonen. Ja. Är det möjligt? Ja, det är det. Uff. Det hade jag då ändå aldrig kunnat tänka mig. Fick. Fick. Men du är väl inte svartsjuk på henne? Nej, inte på henne. När det var det viola så hade jag rivit ut ögonen på henne, men... Men fröken Julie.
Frick. Åh, herregud, greven. Greven? Han som har haft så mycket sorg i sin dag. Herregud, vad ska han tänka? Jag säger adjö åt dig nu, Karl. Jag åker med morgontåget. Jag ordnat åt mig på annat håll. Visst, visst. Vi ska se soluppgången. Ja. Men vi följer dig till tåget sen. Ja, tack, det är snäll. Du har väl allting packat och klart? Ja då, allting är klart. Ge henne en chans. Du håller ju av henne. Precis som hon innerst inne håller av dig. Följ med hem och se henne sista gång. Res inte ännu. Jag måste se henne igen. Det här var verkligen... Ja, jag går in och gör ordning nu så går vi till kyrkan. Åh, herregud, den stackars greven. Kristin är vaken. Men gud, som ni ser ut. Hur ser jag ut? Ni är blek som ett lik och förlåt mig, ni är smutsiga i ansiktet. Låt mig tvätta mig. Åh, det är solen som går upp. Följ med mig, Jean, för ni var ju med. Tillräckligt? Ja, jag kan inte resa ensam. Tänk midsommardagen på ett kvalmigt tåg. Folk som ska gapa på en. Nej, jag kan inte. Minnena. Barndomens minne. Midsommardagar med den lövade kyrkan. Middagen med det dukade bordet. Dans, musik och lekar. Man flyr. Flyr, men minnena följer efter. Ja, jag ska följa, men nu får jag ögonblicket. Ja, ja, ja. Vad är det där för någonting? Det är min grönsiska. Men fågelbumen, den är ju galen. Nej, nej, jag lämnar mig till främmande händer. Döda den då hellre. Jag prickräker och så ska jag nackan, ja. Om man inte gör den, lilla. Om en lilla syrin ska du dö från din matmål nu. Ställ inte till lasén, det gäller ju ett liv, sa fågel. Döda mig också, döda mig! Och jag hatar avsky det. Jag förbannar en stund, jag såg er. Jag förbannar en stund, jag föddes i min moders liv. Varifrån? Nej, jag vill inte. Jag måste se. Vi kör en vandring. Kom inte att jag kan se blod. Åh, jag skulle vilja se ditt blod. Jag skulle vilja se hela ditt kön simma i sjösen där. Du tror att jag älskar dig. Jag vill föda ditt barn och ta ditt namn. Du hund som bär mitt halsband. Du dräng som bär min krona i dina knappar. Jag rivaliserar med min piga. Ursäkta. Du tror att jag är feg och vill fly. Nej, nu stannar jag. Hör du, när vagnen stannat? Det är min far som kommit hem. Och går han upp för trappan. Så finner han chiffonjén uppbruten. Pengarna borta. Så ringer han på den där klockan. Två tag efter betjänten. Så skickar han efter länsman. Och länsman kommer. Där står jag framför honom. Jag ska tala om allt, allt. Det ska bli skönt att få ett slut. Bara det ville bli ett slut, så går han utan ett ord in i sitt rum och...
slut allihop. Så blir det lugn och ro. Och evig vila. Grevesläkten är slocknad. Bekäntheten fortsätter på barnhus. Vinner lagrarna i rönstenen. Och slutar i fängelse. Bra, fröken Förli, bra. Nu är det kungablodet som talar, va? Bra! Hjälp, fröken Förli, hjälp! Vad är det för spektakel på helgdagsmorgon? Ja, medan damerna resonerar så går jag in raka. Hör på mig, Kristin. Jag kan inte stanna här och Jean kan inte stanna här. Vi måste således resa. Ser du, nu fick jag en idé. Om vi skulle resa alla tre utomlands till Schweiz och sätta upp ett hotell tillsammans. Jag har pengar och du hade jag tänkt skulle ta köket. Det är inte bra så. Säg jag då. Säg jag nu. Du har aldrig varit ute och rest, Kristin. Åh, du måste ut och se dig om i världen. Du kan aldrig tro så roligt det är att resa tåg. Nya människor och nya länder. Och så kommer vi till Hamburg och ser på zoologiska trädgården. Det tycker du om. Och när vi kommer till München så har vi museum, du. Och där sätter vi upp hotell. Och jag sliter i kassan och jag står och tar emot resande. Åh, det blir ett liv. Så blåser tåget, så kommer omnibussen, så ringer det i våningen, så ringer det i restaurangen. Och du sitter som hovmästarinna i köket. Du ska naturligtvis inte stå vid spisen, du med ditt utseende. Så jag smickrar dig inte. Åh, du kniper dig en man en vacker dag, en rik engelsman. Och så blir vi rika allihop och bygger oss en villa vid Komorsjön. Ja, det regnar visserligen lite där ibland, men... Solen ska väl också skina någon gång, fastän det ser mörkt ut. Och så, annars kan vi resa hem igen. Hit. Eller någon annanstans. Hörrni, fröken. Tror fröken själv på alltihop det där? Jag. Jag tror inte på någonting mer. Inte på någonting. Jaså! Han tänkte rymma. Rymma? Vem har sagt det? Han, var det meningen att jag skulle gå och bli kökshås den där, va? Du var snäll, han använder stela språk när du talar med en matmål. Matmål, hör på den. Och du kan inte ha respekt för ditt husmålfolk. Du! Ja, följer han med till kyrkan nu. Han kan behöva en god predikan ovanpå sin bragd. Nej, du får gå ensam den här gången nu. Ja, det ska jag göra också. Frälsarna lidde och dött på korset för alla våra synder. Om vi bara nalkar honom med tro och botfärdigt sinne så tar han all vår skuld på sig. Och den som hade din tro, Kristin. Nu går jag i alla fall. Ensam. Jag ska säga till stalldrängen att han inte lämnar ut några hästar. Ifall någon skulle vilja ta och resa innan greven kommer hem. Adjö. Så. Vad skulle ni göra i mitt ställe? I er ställe? Det vet jag inte. Jo, nu vet jag. Så här. Ja, då kör vi hem då. Ja. Men jag kan inte. Min far kunde inte heller när han försökte. Han måste ju hämnas först. Och nu hämnas min mor genom mig. Chili? Men vi ska nog ta och väcka henne. Ta din rök ut på terrassen. Vems är skulden? Ja, det vet. Vad rör det oss? Det är ju ändå jag som får bära följderna. Trevlig hemma. Det är så mycket.
Ja, greve. Var genast, greve. Om en halvtimme, ja visst, greve. Herregud, vad sa han? Han sa. Han bjöd sina stövlar och sitt kaffe om en halvtimme. Jag är så trött. Jag förmår ingenting. Jag kan inte fly, inte leva, inte dö. Nej, hjälp mig. Befall mig. Jag ska lyda som en hund. Jag vet inte, nu kan inte jag heller. Jag förstår inte. Alldeles som greven talte till mig nu så... Jag kan inte förklara mig när den där jävla drängen som sitter i ryggen på mig. Jag tror att... Om greven kom ner nu och befallde mig skära halsen av mig... Då skulle jag göra det här på stället. Som i morgontåget skriver. Herregud. Det är ju mitt tåg. Kom. Vi måste hejda henne. Kom.